vet ni vad, välkommen till en ny jävla vlogg. Och vi hoppar direkt hoppar vi in i direktsändning med John Arboleda mot Clara Elfgren. Med sina morgonrutiner. Nej, jag vill prata sex. Vi hade precis ett samtal med min mamma där vi pratade om sex. Och John är ju en hing som ni vet. Han vill ju liksom, varje dag vill han ligga. Ja men precis. Och det blir inte lika lätt längre när man har barn. För att jag har ofta Ivy på mig. Så att när man inte har Ivy på sig, då vill man ju typ bara vara i fred och bara vara sig själv. Så att det blir liksom att jag tappar lite det där. Men John, vad känner du dig nöjd? Vad sa du? Hur många dagar i veckan känner du dig nöjd med? Va? Varje dag. Varje dag, ja. Ja, men precis. Vi har ju haft varje dag liksom, alltid. Men sen vi fick barn så har vi typ kanske 3 dagar i veckan, vilket är fine. John skulle aldrig tjata på sex, nu kanske det låter så, han skulle aldrig tjata. Utan det är jag också som känner så här, man vill ju fortsätta ha sex. Trots att man är lite trött så vill man ju ändå, för man vet ju att det är nice när man väl ligger där. Men det är bra att vi håller igång, älskling. Men 3 dagar i veckan so far tycker jag är bra. Vad tycker ni? Ja, det kan fan bli bättre, jag håller med. Jag vill ju gärna uppnå att vi ligger varje dag sen igen. Så att vi håller kvar den gnistan i varandra. 100%. Vad känner du? Toppen. Men välkommen till en ny jävla vlogg. Ny dag, Ivy sover sin första nap. Och på tal om sömn så ska jag faktiskt berätta lite för er sen. För att vi hade en professionell sömnkvinna här igår som pratade om sömn och bebisar. Så jag ska ge er lite tips och jag ska ge er vad vi har tänkt att öva på. För vi funderar ju på, inte för att man kan ha rutiner redan när de är så här små. Men man kan försöka i alla fall ha rutiner för deras skull. För till exempel häromdagen så blev hon verkligen övertrött för att vi inte hade koll på att hon hade näpat ordentligt. Men bebisar kan ju verkligen bli övertrötta, för överstimulerade helt enkelt. Så att det är så viktigt att de får sina naps. Så vi försöker inte skapa rutiner så, men vi försöker ändå få in rutiner i att så här, hon ska sova sina naps kanske efter 2 timmar vaket. Så att hela tiden går så. Och när vi har gjort det nu så märker vi redan att så här, hon är gladare, hon somnar lättare. Det är inte svårt att få henne att somna på kvällarna. Så det hjälper oss faktiskt väldigt mycket. Men jag ska berätta mer om det här lite senare i vloggen. Men nu har hon precis somnat här för första nappen. Vi vaknade för en stund sedan. Klockan är 10:10. Vi har ju verkligen semester just nu, jag och John. Så att vi vaknar verkligen sent, och Ivy också. Men vi vaknade typ vid 9. Och sen höll vi på lite med Ivy. Som ni såg, vi har legat lite i babygymmet. Och nu så har hon somnat i alla fall. Så jag tänkte faktiskt sätta på mig en liten ansiktsmask. Det var väldigt, väldigt länge sedan jag hade en ansiktsmask på mig. Så det känns som att det är dags för det. För sen ska jag och John återigen till stan. För att vi ska prova återigen kostym. Yes. Yeah. Är i samarbete med Naked, vilket jag tycker är jätteroligt, vilket jag alltid säger, men jag tycker att det är jättekul. Självklart har jag en kod till er och den är nu, lyssna nu, jag skriver till och med ut den här. Den är Tanby med små bokstäver och sen på slutet YT, alltså för YouTube. Den ger er nya kunder nu 30% rabatt på allting utom rea, och er återkommande kunder 15% rabatt. Allting som jag visar upp nu kommer finnas länkat i beskrivningen precis som vanligt. Och jag vill visa den här klänningen som jag absolut älskar. Jag tror att ni minns den här klänningen som jag hade förra året, som är exakt samma modell men ett annat mönster, och den blev en bästsäljare hos Naked. Och jag älskar den, och nu har de fått in den här som är svartvit. Alltså jag kan inte vara lyckligare än vad jag är just nu. Vida armar, vilket jag älskar, lång i modellen och lite tunt stickad. Nej men alltså, det här är bara en perfect klänning. Och som ni vet, nu åker jag till Ibiza, och det här är ett sätt som absolut åker med i resväskan. Alltså baddräkten tycker jag är så fin med detaljerna, och det här stickade, broderade sättet tycker jag är så fint och passar på varenda semester och varenda sommar.
Och sen har vi ett set som jag tycker är ett must have i garderoben nu till hösten. En mjuk stickad kjol och den här mjuka stickade tröjan som är matchande till. Jag tycker det här setet är så fint. Jag kommer matcha det med mina svarta solglasögon, ett par svarta stövlar och en svart väska. Då känner jag mig helt enkelt som en fullkomlig 10. Och här har vi ännu 2 höstplagg som jag känner att jag kommer leva i under hösten och vintern. Jag älskar ju stickade kjolar. Jag tycker det är så fint. Och den här mjukstickade kjolen. Det är inget som sticks. Det är liksom bara skönt. Och det är en lång kjol som jag tycker är bara så mysig. Ärligt talat känns som att jag har på mig en enda stor teddybjörn. Glöm nu inte min kod som är Tamby med små bokstäver och på slutet YT med stora bokstäver. Den här koden ger er nya kunder 30% och återkommande kunder 15%. Happy shopping! Okej hörni, nu tog vi oss ut faktiskt. Och varför jag inte vloggade mer hemma var för att det kom upp ett litet problem som John och jag precis har löst. Och herregud, jag kan säga så här. Vi skulle åka till Marbella som jag har sagt till er. Vi skulle sedan åka till Ibiza några dagar och sen åka tillbaka till Marbella. Ändrade planer. Det blev lite kaos med det här boendet. Och sen eftersom jag då är nominerad i Kristallen så vill ju jag då gå på det. Eller John har övertalat mig att gå på det här. Jag tycker inte sånt här är så kul egentligen. Men John har sagt så här, du borde gå på det här, det är bra för dig. Så nu har han övertalat mig till det, så du ska vi göra. Men det innebär då att då blir det lite krångligt för oss att åka tillbaka till Marbella. För då blir det liksom 2 dagar i Marbella, sen 4 dagar i Ibiza och sen 2 dagar i Marbella igen. Det blir lite rörigt. Så nu har vi bokat om, så nu åker vi direkt från Stockholm till Ibiza och så är vi där i 10 dagar. Och sen åker vi hem. Och så sen blir det Marbella i oktober troligen istället. Så jag kan säga så här, det här har kostat oss 18 000 kronor för våra biljetter har brunnit inne. För de kunde man inte avboka och de kunde man inte omboka. Så nej tyvärr, det har kostat 18 000 att göra den här lilla ändringen. Och jag har ångest. John, vi pratar aldrig mer om den här ångesten. Nej. Vi pratar aldrig mer om det här misstaget. Vems misstag? Vilken misstag? Mitt. Ja, nu har vi i alla fall gråtit färdigt och haft ångest färdigt för de här jävla biljetterna. Och nu ska vi ta en solig lunch på Dailys. För Dailys har äntligen öppnat igen. De har ju renoverat. Men de har äntligen öppnat. Och där hittar du världens godaste fucking sallader och världens mysigaste personal. Så det är ett av våra favoritställen faktiskt. Så vi beger oss ditåt. Fy. Usch. Slicka inte mig i munnen. Oj, nu blåser det jättemycket. När man ändå är i Birkastan, då finns det också ett till stopp som man bara måste göra och det är Lillebrors bageri. Som sagt, är ni i Stockholm eller bor ni i Stockholm, whatever. Om ni vill äta goda kardemummabullar så är det Lillebrors ni ska äta på. Alltså de är helt otroliga och det lagas nya bullar varje kvart. Så de är alltid liksom helt nybakade. Åh herregud, nu går vi in dit. Så, nu är vi alltså från Birkastan på Östermalm och här går jag och håller den här lilla knubbisen. För nu är det dags att testa kostym för pappa. Eller hur, Ivy? Ja, precis. Vet du vad, jag kanske ska lägga ner den i vagnen. Jag kände bara att hon har legat i vagnen så mycket idag så jag får dåligt samvete. Hon kan inte gå. Så nej, men... vad annars ska hon göra? Jag sitter i mitt knä. Sen så lägg henne. Hej. Så. Nej, men så nu ska vi alltså testa kostym för John. Vi ska gå förbi, vad heter det? Östermalm Frack och Smoking. Ja. Vi ska kolla där, för de hyr tydligen ut kostymer. Så vi får kolla om det är något som passar där för henne, helt enkelt. Herregud, det skulle vara stort, va? Ja, vi får se. Och tänkte vi ska gifta oss? Ja, det där. Om vi nu gör det. Det verkar ju aldrig komma någon jävla ring på det här fingret. Alltså vet du, jag kommer typ köpa ringen själv snart. Ja, men se det från mig då. Alltså fy fan. Men... Som väntar på något gott.
Va? Den som väntar på något väntar aldrig för länge. Nej, men jag känner att jag snart har väntat jävligt länge. 1 år och 4 månader. Wow. Vi har hunnit med ett barn på 1 år och 4 månader. Vissa väntar 10 år alltså. Jag vet, älskling. Det är ingen stress, men bara lite. Bara lite stress. Men nu går vi som sagt testa kostymer och sen tror jag vi beger oss hemåt, va? Ja. Vi har haft en lång dag ute idag. Jag har dock inte filmat så mycket ute, men det har känts bara som att vi har också velat umgås lite, så det är det. Men snart går vi hemåt. Vad säger du nu? Vad har du gjort med din tid? För jag har varit med. Vad försöker du vinna poäng för? Jag Tyst. säger bara. Jag konstaterar fakta. Tyst. Vi ska i alla fall efter det här hem och då tänker jag att vi ska prata lite mer. För att igår var en jobbig dag. Jag kan säga att jag grät igår. Jag och John bråkade igår. Vi bråkade igår, älskling. Du bråkade med mig. Ja, men käften. Jag bråkar. Alltså när vi bråkar, vi bråkar nästan aldrig. Men om vi tjafsar så brukar vi liksom... Alltså brukar aldrig John, det är bara Klara som bråkar. Men om vi tjafsar så brukar vi liksom lösa det på en gång. För att både vi är väldigt måna om att inte gå runt och vara osams. Och vi har en bra kommunikation. Men igår, det var typ första gången vi hade ett tjafs. Och så här lät vi det gå några timmar. Så det var så här kall stämning hemma hos oss. Kände du den? Jag kände mig varm, du var kall. Jag kände att du ville tjafsa med mig igår. Vad sa du? Jag kände att du ville tjafsa med mig. Så vad gjorde du? Jag chillade bara. Ja. Jag tyckte det var väldigt obehaglig stämning hemma. Ja. Väldigt obehaglig stämning hemma, älskling. Ja, det var kyligt om man säger så. Ja, det var jävligt kyligt. Så att vi gick där och var osams några timmar. Oskriva. Ja, nu är det några som har fått p-böter. Ja. Oj. Nu har alla fått böter här. Men... så det var väldigt kyligt igår och det var väldigt jobbigt. Alltså jag var så ledsen igår. Jag var så dramatisk. Va? Ja. Är jag ofta dramatisk? Ja, det är det. Nej men sluta, det är Du borde gå på teater. Va? Du borde gå teaterskola. Men sluta, men vadå? Men John, jag hade ju också rätt i det jag kände. När jag och John väl snackade ut då efter några timmar av kyla, då grät jag, eller hur John? Men det är mycket känslor som blivande mamma, John. Eller blivande, jag är nybliven. Förstår du? Ja, det är väldigt mycket känslor. Och då blir det ibland... Va? Hur länge ska den här ursäkten hålla? Det är ingen ursäkt, det är mycket känslor. Okej. Okej. Absolut, älskling. Det är jättemycket känslor, jag förstår dig. Jag stöttar dig genom allt. Alltså jag blir galen bara vi pratar om det igen. Vet du vad? Jag ska berätta för er om alla mina känslor. Hej då, vart ska du? Vi ska hitåt. Vart ska du? Men det var faktiskt väldigt mycket jobbiga känslor jag hade igår. För att fan, det är mycket känslor av att bli mamma. Det är mycket som händer, det är mycket i kroppen, mycket tankar. Så jag tänkte att vi ska sätta oss ner och prata lite sen. För jag tror det är många som kommer känna igen sig. Vad är det med dig nu då? Jag kanske ska starta ett företag genom att ge folk böter. Vet du, vi har sett 8 personer som har fått böter. Du pratar böter, jag pratar om mina känslor. Mina känslor är riktiga, John. Ja, du kan också få böter för dem. John, är det jobbigt att jag har mycket känslor? Nej, aldrig. Du ska känna det du känner, älskling. Uttryck dina känslor. Igår kan jag lova mig, då gick han, dra upp den här nu så inte barnet får sol på sig. Igår kan jag känna, då såg jag hur John kände så här. Jag orkar inte med den här kvinnan mer. Tänkte du så då? Nej, aldrig. Men säg ärligt. För jag tänkte så om dig. Nu behöver han help också. Ja, skitsamma. Nu går vi i alla fall och testar kostym. Och låtsas som att allt är frid och fröjd. Och sen går vi hem och pratar. Och då ska ni få höra alla mina jobbiga känslor. Det första som händer är en olycka. Det är bajs i trosan. Så nu gör vi det. Och pappa provar kostym. Oj, sexy. Sexy, älskling. Sexy. Det går så här utan skjorta. Hjälp. Hjälp, jag är absolut livrädd. Hur kändes det med väst, älskling? Jag tänker vi kan bara fixa den i bak. Ja. Nu ser det ut som du ska komma som en strippa, älskling. Oj, vad stilig du är, älskling. Nästan så att jag går ner på knä och friar nu. Ja, det är den. Stilig han blev. Verkligen. Nu snackar vi om. Oj. En sponder.
älskling. Förstår du? Så, det där gick ju fan super, älskling. Det gick superbra. Ja, jag måste bara säga, vi var i alla fall på den här Östermalms frack och smoking. Så John kommer hyra nu en kostym inför Kristallen och sen ska vi dit igen och kolla inför bröllopet. Men alltså, du blev så snygg, du ser ut som James Bond. Fast sexigare. Förstår du? Arboleda. Nej, jag förstår. Jag förstår. Men nu ska vi i alla fall hem. Fan, jag är sugen på glass. Jag är sugen på en glassbåt hemma. Jag blir beroende av glassbåt. Jättetråkig glass egentligen, såhär vaniljglass. Mörk jävla smältchoklad på och jordgubbssås. Men alltså den är så god. Jag äter 2 per kväll för att den är helt fantastisk. Men den tar slut för snabbt. Och därför behöver man 2. Och John är beroende fortfarande av Sitting Bull. Som jag också ibland. Ja, det är den. Men nu ber vi oss hem mat. Nu har vi ätit lunch. Vi har hämtat paket, det såg inte ni, men det har vi gjort. Fixat kostym till dig. Vi har fan uträttat en del. Ja, faktiskt. Alltså det här är faktiskt sant. Nu när John och jag har semester. Det är så här, det enda vi typ gör, vi är så här. Vi går och äter lunch någonstans. Och när vi har gjort det, man bara, ja men nu har vi ändå varit ute idag. Det är typ max det vi gör en dag. Så att idag känns det som att vi har gjort jättemycket. Eller hur? Ja, faktiskt. Det är den. Men nu ska vi hem och förhoppningsvis att det inte är så kyligt mellan oss längre. Utan att det är varmt och gött, eller hur? Ja. Va, är du fortfarande sup mig? Är du fortfarande sup mig? Nej, det är du inte. Hallå, stanna! Du tjafsar med mig. Igår, ja. Inte längre. Nu åker vi hem. Så nu är vi hemma och jag tänkte faktiskt att vi skulle kunna ha lite vuxensnack. Men jag ska bara bada lilla Ivy här och sen ska jag natta henne för natten. Och sen tänker jag att vi kan snacka. Så om ni börjar okej med att jag kör en liten nattningsrutin på henne med lite bad och sång och mys. Och sen är jag tillbaka och snackar med. Men gud vad det blir blått ljus. Jag vet inte vad det är med min kamera ibland. Men så vi ses snart. Jag ska bara som sagt göra klart det här och sen ses vi igen. Äntligen sover barnet. Alltså jag kan bara säga så här. Jag pratade om det lite tidigare i vloggen. Men vi hade ju alltså en kvinna här. Jag kan lägga in hennes Instagram. Sovande barn. Den här fantastiska kvinnan kom alltså hit. Hon tog sig tiden, kom hit. Och försökte prata om liksom rutiner på bebisar. Och hur man kan få dem att sova bättre. Och allt sånt där. Och det var flera av er som tipsade om henne. Det var därför jag tog kontakt med henne. För jag hade inte hört om henne innan. Och när jag la ut det här bara... Jag kommer inte ihåg vad det var, men jag la ut någonting. Och då var det ni som bara, alltså mitt barn sover hela natten utan uppvak på grund av sovande barn. Så jag tog kontakt med henne. Hon kom hit, vi hade liksom ett möte. Och sen gick vi och la Ivy när hon skulle sova på eftermiddagen. Och hon gav mig liksom väldigt bra tips för att få dem att kunna sova bättre. Och med hennes hjälp så har hon lyckats att få bebisar att kunna sova hela nätterna utan uppvak. Så när jag hörde det här kände jag så här, nej men det här är för bra för att vara sant. Men i alla fall, hennes grej är ju det här liksom äta, leka, sova. Och Ivys grej har ju varit leka, äta, sova. Att hon somnar ju typ med bröstet. Vilket då enligt sovande barn inte är bra. För att då kommer barnet alltid lära sig att för att somna om så behöver de bröstet. Och man vill ju alltså lära att bebisen ska lära sig att sova, kunna somna om av sig själv och inte behöva bröstet. Så nu testar vi allting och jag kan säga så här, vi har inte kommit så långt i det här än. Vi försökte igår och idag. Men sen blir det ofta att man bara, men fuck it, jag ger bröstet. Bara för en snabb utväg och att man kanske inte känner att man har tiden att lägga ner. Att bara så här, liksom försöka söva henne, men ja, få henne att somna utan bröstet. För det tar ju lite längre tid. Men som till exempel nu gick det, vi låg och klappa, jag låg och buffade lite på rumpan. För det var flera av er som frågade mig bara, men hur får ni Ivy att sova från 7 till 12? Och det har bara varit att hon går typ och lägger sig då. Det är hennes liksom bästa liksom tid där hon sover som mest. Och sen då har mitt problem blivit istället då att hon vaknar 2 gånger på natten. Och för er kanske känns så här, 2 gånger är ingenting. Men för mig har det varit lite jobbigt, för när hon har gått och lagt sig 7, då har hon också vaknat 7. Så att nu försöker vi vända på det här, att hålla henne vaken lite längre. Men att liksom... Så att det här 7 till 12 har varit jätteskönt för oss. För då har vi kunnat ha vårt liv, vi har kunnat ha sex, vi har kunnat laga mat, vi har kunnat tvätta, städa, kolla på en film. Så att liksom låta henne sova från 7 har varit skönt för oss. Så det funkar ju om man vill ha lite mer egen tid på kvällen och så. Men nu ska vi alltså försöka hålla henne vaken lite längre. Att hon går fortfarande och lägger sig 7. Men att vi väcker henne efter 1,5 timme, aktiverar henne och sen försöker sova igen.
För det ska tydligen göra då att de sover längre på natten. Och får man dem att vänja bort bröstet som sagt, då får man en bebis som förhoppningsvis kan somna om själv trots att vi ligger bredvid. Och att de behöver inte bröstet för att kunna sova. Och inte bara liksom använda bröstet heller som en snutte, utan bara äta när det faktiskt är matdags. Men sen är det också så här, jag vet att det finns många teorier om att så här, man ska lämna ett barn skrikande och gå ut. Och så skulle jag aldrig vilja göra. För utan jag vill att Ivy ska känna att så här, jag ligger här hela tiden. Så fort du behöver mig så finns jag här. Så det är absolut ingen sån liksom, metod. Utan det här är bara att hon ska liksom... Oj, nu vaknade hon upp där, hörde jag. John är där inne. Så det här är alltså bara att hon ska försöka somna utan bröst. Det är där vi börjar nu. Men vi ligger fortfarande bredvid. Hon ligger i sin bedside crib bredvid oss liksom. Så det är inget annat liksom. Men nu ska vi faktiskt äta lite middag här. Och det är faktiskt John som har gjort middag idag. Idag blir det något colombianskt. Det är ris. Först är det ris som sagt. Och sen är det någon kyckling med potatis och någon gryta av någon slag. Så det blir intressant. Och sen efter det, den här gången blir det faktiskt inte sockerkaka, utan den här gången blir det kärleksmums. Alltså vi fan vad gott det är. Som sagt, nu hör jag att mitt barn börjar skrika här. Och då vill man ju bara gå in och stoppa in tutten i munnen, va? Men det ska vi inte göra. För att den här metoden funkar ju också så att är barnet mätt så behöver det inte bröstet. Då vill de bara ha bröstet som en snutte. Och då försöker vi stoppa in nappen istället. Och typ klappa, puffa, vagga lite, sjunga. Ja, mysa helt enkelt. Jag brukar också när Ivy vaknar upp på natten och vaknar upp med de här ögonen. Då brukar jag göra så här. För ibland härmar man ju vad man själv gör. Så jag brukar tänka det, om jag sover, då förstår hon att hon snart ska sova. Och ibland funkar det, det ska jag säga er. Sen tänkte jag också bara säga det här bråket jag och John hade. Och en annan grej vi pratar mer om. För er som har fått barn, jag tror att ni förstår mig när man säger att man förlorar sig själv. Även fast det här är det bästa som har hänt mig. Ivy är det absolut bästa som har hänt mig. Och jag är så tacksam över att ha en frisk dotter som mår bra. Allting sånt. Så är det också en kris i mig själv. Det blir en identitetskris. Men jag har så mycket att prata om med det om. För att jag känner att så här, jag hoppas det är fler som kan relatera till det här. Det kan inte bara vara jag. För jag tänker att vi kan nästan prata om det i nästa vlogg då. För att det är lite längre snack än bara det här. Och jag vet att den här vloggen är kanske lite kortare än vanligt. Men jag hinner inte med just nu, för nu måste jag äta. Och om det blir problem där inne nu, för jag vet inte om jag får den att somna, då måste jag springa in. Så jag tänker att jag gör det nu. Men vet ni vad? Glöm inte min kod hos Naked. Och glöm inte att jag älskar er. Och nästa gång blir det en längre vlogg, jag lovar er. Det kanske inte blir kul den här gången, men ibland är det så. När livet kallar, ni vet. Och det här med identitetskris, det ska vi prata om i nästa vlogg. Verkligen.